var hungriga och trötta och behövde mat och ro. Så vi frågade första människa var det fanns någonstans att bo. Kära vänner, vilken lycka, ni har äntligen kommit rätt. För på mitt hotell så bor man på ett typiskt engelskt sätt. Vi har kokplatta på rummet, ni får pilsner dygnet runt. Och pröjsar ni förskott blir det bara 8 pund. Och frihet, och ni skyddar er natur, och era nästa statsminister.